Då ska jag först börja med en fråga. Vet ni vad Pretty Woman, Simpsons, Big Bang Theory, Halloween, Madagaskar, Superman Returns, Star Trek, South Park, Remington Steel och True Blood har gemensamt? Va? Ingen? Ja, det är musiken. Det var nästan en ledande fråga. Bra gissat. Jo, det är faktiskt så att det är ett av världens mest kända och spelade stycken som förekommer i alla de filmerna. Och det är Vivaldis Våren, första satsen. Och vi tänkte att nu är ju våren i... Den är på gång. Ja, den är på gång nu äntligen. Så att vi tänkte... Ja, lite tillbakastag idag. Men vi väntar till imorgon kanske. Så vi tänkte att vi måste ju spela våren. Den är ju så himla bra. Ja, så den kommer här. Viktor prata om den här också. Okej. Det gör du så bra när du vet det. Okej, det var våren det. Lite friska toner. Tänkte att vi skulle bege oss lite grann tillbaks till den lugnare musiken. Till Mascagni och till Cavalleria Rusticana och Intermezzot från den operan. Som är väldigt vackert och väldigt ofta spelat också. Och det här
lite olika filmer, framförallt en film som det har en väldigt stark effekt i, och det är öppningsscenerna till Raging Bull, om det är någon som har sett den. Marlon Brando spelar en boxare. Det är Martin Scorsese som regisserar. Det är från 1980, svartvit, och så han var rätt så stökig, den här boxaren, i livet, och öppningsscenen är svartvit, en enda tagning, och då dansar han runt i ringen och värmer upp, och väldigt, alltså väldigt aggressivt och rätt så hård öppningsscen. Och så samtidigt så är det här otroligt vackra och skira stycket som blir en sån där jätteeffektfull kontrast som ofta används. Ni vet, när det blir en sån där super action scen i en film, så rätt vad det är så stannar allting upp och det blir klassisk lugn musik istället. Ja, det är väldigt effektfullt, och här kommer det, intermezzot från Cavalleria Rusticana. Nästa stycke som vi skulle spela är ett av mina favoritstycken faktiskt att lyssna till, och det är härligt att kunna ta det här tillfället att få spela det också, och det kan bara spelas av på fiol, känner jag. Och när vi lyssnar till det här, jag vill bara säga en sak, kanske flika in en liten sak, och det är att ibland så kan du stöta på problem att ni är så många som vill komma hit. Kanske det är någon som får sitta på en plats som de skulle vilja sitta lite bättre eller någonting. Men när vi lyssnar på det här så kan ni faktiskt, kan man påminnas om att livet har för många genom historien varit betydligt mer obekvämt
en oönskad plats på Kulturhotellet. Ni får ändå komma ganska så nära artisterna och uppleva dem på ett sätt som jag tror att man inte kan uppleva på ett stort konserthus. Så jag hoppas att ni uppskattar det och tar med er hem. Nu ska vi spela ett fantastiskt vackert stycke av John Williams, och det är huvudtemat ur Schindlers list. Användes i OS i Sochi. Litnitska är en liten konståkerska från Ryssland som gjorde ett fantastiskt program. Jag tror hon var 16 år gammal vid den tiden. Och när jag satt och övade de här hemma, så min fru åker konståkning och hon uttalade, ja, vad är det här nu? Du sitter och spelar massa konståkningslåtar.
För att nästa stycke som vi ska spela används också ofta inom konståkningen. Den heter Send in the Clowns. Och vi stötte ju på Ingmar Bergman före paus. Han är egentligen på något sätt den som startade anledningen till att det här blev ett stycke. Sommarnattens leende filmen blev inspiration och för Stephen Sondheim att skriva en musikal som heter A Little Night Music. Och den är alltså baserad på Sommarnattens leende. Jag har inte sett den musikalen. Det här är en av sångerna ur den här, Send in the Clowns. Och det är en bitter kärlekssång, kan man väl säga. Och för mig personligen, så jag älskar det här stycket också. Och för mig, jag ser alltid framför mig den bästa konståkerskan genom tiderna, tycker jag, Jona Kim från Korea, som i samma Sochi OS, sitt korta program, använde hon det här. Finns på YouTube, rekommenderas varmt. Så här kommer Send in the Clowns. Thank you.
tror jag att du får ta över här presentationen. Ja. Det är spännande. Jo, det är så att vi är framme vid kvällens sista nummer, tyvärr. Och då skulle vi ju be få lite hjälp. Vår överraskning är nämligen Peter Filipsev, min musikaliska vapendragare. Som kommer hela vägen från Lund för att hjälpa oss med ett stycke. Det är fantastiskt. Ja. Vill du säga någonting om vad vi ska spela? Får vi höra dig prata? Ja. Hallå allesammans, trevligt att vara här. Vi ska då avsluta med en tango. Denna härliga genre. Jag kan redan nu säga, om jag glömmer bort det sen, att det är fritt fram att bjuda upp de som känner sig manade. Men det är så här att vi ska spela en tango som är väldigt populär i film med anledning av kvällens tema. Och det är en tango som heter Por una cabeza. Och nu har jag inga exakta siffror på det, men jag är säker på att jag någon gång har läst att den är med i runt 100 filmer. Det är alltså en jättepopulär filmmusiktango. Och den skrevs av Carlos Gardel 1935. Och sedan dess har den varit med i alla möjliga filmer. Inte minst Schindlers List som vi var inne på här tidigare, spelar de i. Men den filmen som jag tycker väldigt mycket om, där den här tangon med, den scenen där den är med, det är En kvinnas doft, om ni har sett den, med Al Pacino. Det är ju Al Pacino, han spelar ju en rätt så bitter och tragisk figur, kan man säga, som är lite trött på livet. Inte minst för att han är blind. Och filmen kretsar kring att han åker till New York för att försöka ha lite skoj, och så tar han med sig en resekamrat som inte känner honom. Så de känner inte varandra, och så får de lära känna varandra under filmens gång. Och där finns en scen där de är på en restaurang, och Al Pacino, han känner då en ung kvinnas doft och ber sin resekamrat att de ska gå och sätta sig vid hennes bord och prata lite med henne, vilket de gör. Och där är en liten salongsorkester som spelar lite musik. Och då får Al Pacino för sig att han vill dansa tango med den här unga kvinnan. Vilket han gör, trots att han ju som sagt är blind. Men så att han bjuder upp henne och ger henne en lektion i tango till de här tonerna. Thank you.
Tusen tack till er båda verkligen för att ni ville vara med och färga denna afton så speciellt. Underbara musiker och underbara entertainers, det gillar jag alltså. Och tack alla ni för att ni kom. Jag hoppas att vi ses antingen den 19 eller den 20 april. Som sagt, det är väldigt, väldigt mycket biljetter sålt redan till den 20 april. Och vi har också dragit ner antalet biljetter som man kan sälja för en kväll. Så passa på. Och det är, vi spelar ju då, dels så spelar vi lite ur Nötknäppasviten. Och sen spelar vi lite ur West Side Story. Och sen spelar vi ett verk som Puccini uttalade sig om att det var ett verk av en galning. Och Le Figaro skrev i Le Figaros recensent skrev om det här verket när det uppfördes att det var infantil barbari. Och då pratade jag om Våroffer, Igor Stravinskis otroliga verk Våroffer. Jag vågar nog säga att Våroffer är det viktigaste verket som skrevs under hela 1900-talet. Och med tanke på filmmusik, vi hade inte haft massor med den filmmusik som har skrivit om inte han hade skrivit Våroffer. Så är det faktiskt. Så då är ni välkomna för en, det är en vårkonsert med Våroffer och Tchaikovsky och West Side Story. Så varmt välkomna då. Tack ska ni ha allihopa för ikväll. Och vi ses snart igen. Och nästa gång vi ses så är det riktigt varmt ute. Hej då. Tack ska ni ha.